utvecklare. Det innebär att jag samordnar landsbygdens viljor och engagemang. Mitt jobb leder till många roliga och kreativa saker. Bland annat att förbättra servicen på landsbygden så att folk som bor på landsbygden har liknande förutsättningar i sin vardag som om man bor i tätorten. Det absolut roligaste med mitt jobb, det är de kreativa och härliga människor som jag träffar i min vardag. Jag jobbar mycket med samhällsomvandlingen och det ger ju unika förutsättningar här för Gällivare kommun att utvecklas på ett mycket positivt sätt, tycker jag. Ja, samhällsomvandlingen ställer ju krav att man är nyskapande och nytänkande, och när förutsättningar ändras så får man pröva nya vägar framåt. Som ung chef i Gällivare kommun så ges jag förutsättningarna att driva de frågorna och det nyskapande som jag tycker behövs inom kommunen för att den ska utvecklas. Ja, om man kommer som ung och ny till Gällivare kommun så kan man förvänta sig att man får utvecklas inom kommunala verksamheten med nyskapande som grund och en trygghet i arbetsgruppen. Vi letar efter personer som är engagerade och vill utveckla den kommunala verksamheten med nytänk, ny kreativitet och nya tankesätt. Jag jobbar som attraktivitetsutvecklare på service och teknik. Det innebär att jag tittar på de mjuka frågorna inom området för gatapark. Mjuka frågor kan vara estetik, det kan vara mervärde när vi jobbar med lekmiljöer. Det är att skapa ett attraktivt gaturum i Gällivare. Det bästa med mitt jobb är att få vara kreativ och skapa glädje bland medborgarna.